Jonathan! Jag ser ljus! Jag ser ljus! Jag är Orden! Gudarnas gud! Konung över denna värld och nästa! Kejsare! Över de döda och de levande! Och jag har vunnit Jeopardy 5 gånger! Det där är Thor! Han kan göra åska! Det här är Tyr! Hon kan inte göra åska! Men hon är ganska käck! Ah. Välkommen! Men Orden, vem är det här? Ja, det här är den nya... Det här är frugan! Ah. Hon kan också göra åska! Jag ska nog få det att trivas här i vardagen! Alva, du vill ha! Du vill ha män som är grova i käften! Vad du var otrevlig idag! Din knöl! Vilken massa läckerbitar! Det är väl så du skulle kunna vara madrass åt karlarna, kan jag tänka mig. Ja... Kan du inte... Men försök och skärp dig lite! Visa mig runt här nu. Jo. Då tänkte jag på den här geten som du visar mig. Jo. Vad heter den? Heidrun heter den, va? Heidrun. Just det. Den geten mjölkar ju faktiskt mjöd. Jo. Så jag tänkte, är hon genmanipulerad? Genmanipulerad? Ja. Hon är getmanipulerad. Och sen tänkte jag på din häst som du visar mig. Ja. Sleipner. Sleipner, just det. Han har 8 ben. Nej. 9. Jaha, ja. Jag tänkte det. Har den Sleipner blivit besprutad med såna här mormoner? Va? Vad är det du står och inseminerar? Insinuera heter det. Och du! Din Messerschmitt! Besserwisser heter det. Åh, vad trött jag blir på dina frågor! Du hade fler? Ja, jag hade fler. Nej, jag blir så trött på dem. Jo, men Höder, hur förlorar han sina ögon? Ja, det vill jag inte tala om. Och luften... Nej, men jag tror på dig! Nu får man om! Så här. Du går inte kunna hitta det så lätt på bordet annars. Vad har ni kallat, va? Jörd! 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 Ja, vad fan. Han heter faktiskt... Karl! Karl! Men! Alla heter ju Karl! Där nere! Nej. Jo då, Karl von Linné! Karl Marx! Karl Hamilton! Karl den 12:e! Carl Bildt! Carlos! Carlos! Fan, Carlos! Ja, ni bara ju helt tomma bollen, va? Det är ju han som serverar bästa pizzorna på hela Olympen, va? Man bara helt dum, va? Jag var ute igår på Carlos diskotek och där träffade jag en sån babe. Hon blev störtkör i mig direkt. Jag tog henne till rummet och sände lite candles. Gjorde lite cozy och gillade min profil. Suverän brud, en riktig toppsnäcka. Tydligen har hon en man. Men han var inte där, så han måste vara ett riktigt pundhuvud. Nej, nu ligger hon och rycker i mig. Hon är omättlig, står det inom parentes. Så jag måste sluta. Nej, men det är min fru! Sluta hon på askar, va? Dröm igen och få äta Carlos mat. Dricka den sömnflaskan din, åh vad delikat. Tänk att få simma runt i ett tempererat hav. En önskan som ägs utav varje skandinav. Vattnet här i Norden är så fasligt kallt. Fara fulla fiskar, det finns överallt. Jag vill hem igen till min mor och far. Och mitt Grekland, du är så underbar. Na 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 na. And sleep with me now, my daughter.
So just sleep with me, shut up. And sleep with me, come on. And sleep with me, shut up. And sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Freja! Oden! Jo! Ja. Har jag berättat för dig? Hon bara en underbar fru. Hon tvättar mina händer. Hon borstar mina tänder. Hon till och med stryker mina skor. Det var svårt att stryka sådana här skor. Hon piskar mattor. Hon bara underbar. Hon piskar mig, hon bara underbar. Scorpions. Death metal-bandet genom tid och rum, alltså. Alltså det är att Wind of Change, det är det tyngsta jag har hört någonsin. Och nej, det börjar vissna huvudet, jag börjar bli galen. Min mun har smak utav härsket mjöd och kadav. Min kropp känns stel och må död. Ragnarök har nu över mig sig sänkt. Och ikväll så är det fest igen. Kom med dig. Jag har en idé. Eftersom vi har så lite krig här uppe, så tycker jag vi ska dra ner till Kalmar och slåss lite. Vad säger du om det? Ja, det låter bra. En afrikansk jättedildo. Nej, tack! Någonting annat. Du vill inte ha någonting annat istället? Jo, det vill jag göra. Som vadå till exempel? Ja, inte bacon i alla fall. Korv kanske? Ja, om det är en riktig! En falukorv så kanske... Ska vi väl kunna ordna? Jo, det kan du göra. För städ är den där du, Kara, dug till. Och sex. Okej då. Titta! Vilken fin liten sten jag hittat. Får jag behålla den? Ner! Nu! Inte upp, som vissa kan tro, utan ner! Så får det vara så. Jag vill köra något mer finstämt. Hallå! Någon som har med Jesus och... Ja, Jesus är ju trots allt en fin människa. Vadå? Pojkade mot mig. Ser du det? Guds barn! Ja, ska vi gå och göra Guds barn? Vad fan gör ni här i vanan? Svara mig! Antikrist! Du ska få! Sådana gillar vi icke. Icke i Jesus land. Härligt, nu har vi kört för länge. Nu kör vi sången. 1, 2, 3, 4. Mera sex. Men ni skulle ha varit med, jag vet inte.